Hallå. Och ska testa banorna. Jag ser det väldigt fint ut. Igår var det lite sämre. Det var isbana, hela banan. Jag var faktiskt aldrig här, men jag såg filmer på det. Det var precis som en isbana, tror jag. Så det var inte jättebra på skid idag. Men betydligt bättre idag. Det här är helt sjukt. Vad fint det är. Tredje gången över Atlanten. Men det känns bra. Kul. Mäktigt. Fint. Igår regnade det, så det var lite sämre idag, det var lite halare och lite... Vad gjorde ni igår när ni var här? Ja, då åkte vi konståkning, det var lite svårare att göra idag faktiskt. Ja, så här såg det ut igår. Men det är inte yngre. Okej, va? Idag ska jag köra intervaller, 2 minuter typ. Jag ska ha en pigg känsla efter, det är det viktigaste idag, så jag inte ska köra med slut på dem. Lite förberedande intervaller, så bra! First time in Canada. It's very nice. The sun is out. It's icy. Stone hard. Perfect. Jag vet att prata franska här. Bonjour, je m'appelle Marcus. Ja. Nej, det är riktigt kul. Coolt att få vara här. Man har ju sett det på TV några gånger och får man uppleva det själv. Håller på att testa lite impulser på banan och sånt där. Det är riktigt fint. Jag har aldrig varit med om att det var så isigt vid sidan av heller. Det är liksom en skridskobana överallt annars förutom på spåret. Det är propaganda! Det är så jobbigt på jobbet. Jag önskar det vore ledig istället. Mäktigt på trä. Första gången över Atlanten. Vad säger du? Ser jag vass ut? Ja, tycker jag. Det är nu jag ska börja köra på. Ja, det känns kul som vanligt att vara ute på tävling. Och det blir lite speciellt när det är sista gången. Det blir speciellt, men det känns kul att få köra 3 sprintar på rad. Och det blir liksom en fin final. Känns det viktigt att nu är det sista, nu måste du prestera? Nej, det känner jag väl inte egentligen. Det är ju mer att det skulle vara jävligt kul att göra en bra avslutning. Men framförallt känns det bara kul att tävla. Fina banor och verkar vara... Förhoppningsvis blir det bra tävlingar, så att det ska bli kul. Det är bara kul att vara iväg och jag tror att det här är 5:e gången här. Sen har det varit olika banor varje gång. Det har väl som bäst var det väl en andra plats på en helt annan bana. Så det har väl både gått bra och dåligt, men... Nu är det ny bana och nya förutsättningar, så att det blir nog bra. Ska vi berätta vart vi är någonstans? Ja. Vi befinner oss i Quebec. Ja. Specifikt befinner vi oss på Fields of Abraham och där befann sig ett slag 1759 mellan engelsmännen och fransmännen. De slogs om staden. Dagens historielektion. Tune in tomorrow. Nu är jag på väg upp till stadion och plockar upp skidorna för att åka hem. Det känns rätt trist när man var här och laddade och redan är på plats. Men ja, man ville kunna ta sig hem också. Jag fick det i morse och då var man bara besviken. Och
Ja, man var ju taggad på de här sista tävlingarna. En sprinttour och... Ja, det hade varit kul att köra här. Det var ju fina banor och allt och fint väder, så... Det var skit. Men... Vill inte fastna här kanske. Inte komma hem till Norrbotten istället. Det var väldigt, väldigt tråkigt slut. Men... Vad ska man göra? Inte så mycket att göra. Vi får försöka se det positivt att vi har en lång träningssäsong nu fram till nästa tävling. Kan bygga på något riktigt bra inför VM i Oberstdorf. Men det kommer nog inte vara som glada miner på planet hem.